Han vill att vi ska med. Erikson, får du att du fixar den här size? Är det här din flöta? Nyberg, är det din ketchup eller? Jakob, tror du var med på tips? Vi kan köra tips. Ja, är det din ketchup? Var det bra att bajsa då? Varmt och skönt? Det här är din, Peter. Ja, det är min.